Vi försöker en gång till. De har tagit henne. Han vill ha tillbaka sin nyckel. Åh, fan! Jag har en plan. Vi åker hem. Förstör inte det här som du gjorde förra gången. Om inte nyckeln ligger på bordet imorgon vid midnatt så gör ni det. Förstått! Var är mamma? Bilen. Vart är nyckeln? Jag vill se henne. Kom ut. Jävla idioter!